Okej, så ni har delat in de olika delarna efter färger då? Det är enklast så. Så man får någon ordning i det här sorteringsarbetet. Ja, så jag har färgkodat beståndsdelarna. Så man vet vad de ska vara i takt med att de kommer in. Ja, nej, men det verkar ju praktiskt. Ja, grönt för händer. Vit för fötter. Gul för huvud, öron, ögon och sånt. Och så där svarta, det är ospecificerat. Så får vi skapa ett system för varje individ då. När vi har pusslat ihop de olika bitarna. Vad ospecificerat, kan man inte bara koppla ihop de olika delarna med DNA eller muskelfibrernas sammansättning? I vanliga fall kan man det. Men i det här fallet så handlar det om att det är blod och muskler som har blivit kontaminerat med blod och muskler från en annan individ. Som blandfärs. Kogris. Ja, vad är då vad när det blandas samman? Ja. Jaha, hur lång tid jag tror innan vi vet vilka de är? Ja, det kan ta lång tid. Ja. Jag kan säga nu att det handlar om 5 personer. Mer än så kan jag inte säga. Lutar väl åt att det är män. Men fattas en del bitar innan vi kan fastslå det. Vi jobbar på det. Mm. Nej, jag antar att man får gå rätt pragmatiskt vägar. Och... jag hör av mig till dig då. Men bra jobbat, verkligen.